Varmt välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på lite torsk och broccoli. Och det kanske inte låter så kul, men jag ska göra broccolin helt fantastiskt. Jag ska mixa den. Först ska jag koka den och sen mixa den med mycket smör. Sen ska jag göra rå broccoli av själva stammen. Steka torsk och vi ska göra en liten sallad med tomat och lök. Och jag kommer börja direkt med broccolin. Ja, broccolibuketterna håller på att skära ner i mindre bitar. Väldigt viktigt att de är lika stora, för vi ska koka dem. Och det här ska vi göra riktigt krämigt. Vi ska koka dem mjuka. Vi ska mixa dem med mycket, mycket smör. Och sen har vi de här då, stammen här. Och den ska jag hyvla på mandolin, tunt. Lägga isvatten så blir riktigt krispig. Och det är lite så man jobbar med mat, att man får texturer. Det blir mjukt och krämigt och det blir hårt och krispigt. Super, super gott. Och när man kokar gröna grönsaker som broccoli, många jobbar med mineralvatten och bikarbonat. Jag tycker det är otroligt viktigt att man har mycket salt. Så strunta allt det här, mycket salt. Då får man det riktigt grönt och fint. Nu ska jag koka riktigt mjukt. Det är väldigt viktigt, det ska krama ur all vätska. Broccoli och grönsaker innehåller mycket vatten, allt ska bort. Så ska vi mixa det sen med mycket smör så det blir riktigt grön och krämig. Isvatten, perfekt när man vill ha crudités krispiga. Och crudités är ju då en rå grönsak, i det här fallet då broccolistammen. Funkar ju på andra grönsaker också självklart. Så att, jättebra tips. Nu tänkte jag ska vi gå på den ljumna tomatsalladen. Vi ska hacka lite lök, skära tomater, börja med det. Och torsken tar vi ju sist då, precis när vi ska äta, då steker vi den. Jag kommer då fräsa löken lite grann här så den blir mjuk. Vi kommer gå in med tomaterna så de blir lite ljumna. Och sen kommer vi avsluta då med basilikan, lite salt och peppar. Och under tiden vi gör det här så kommer jag då skiva fisken i ganska feta härliga bitar. Salt och peppar och steka mycket smör och vitlök. För det tycker jag är gott. Ja, stekt fisk är ju otroligt gott och ingenting man behöver vara rädd för. Skillnaden jag gör här mot till exempel kött är att jag har ingen olja i pannan. Jag kör bara smör. Jag ser till att det är riktigt brynt. Sen går fisken i och sen blir det lite mer medelvärme som är lite försiktigare med fisken. Än när man kanske steker kött där man går på lite hårdare. Jag kommer också ha vitlök i. Jag tycker vitlök passar jättebra till tomaterna, basilikan, broccolin. Ger lite också sting till fillen här. Ja, filén börjar bli klar och det luktar fantastiskt med vitlökssmör kan jag säga, det kan jag lova er. Broccolikrämen har inte jag saltat alls här nu, får vi se om det räcker. Mm, supergod, massor med salt när man kokar det, that's enough. Och väldigt viktigt här nu, jag har inte haft någon syra i det här, för att har jag då citron eller vinäger någonting så blir den knallgrå och det vill vi inte. Däremot så kommer jag servera med citronklyftor till som man gör till fisk i många fall. Smörstekt torsk med väldigt mycket smör, för det är gott. Broccolikräm, rå broccoli, vi har tomater, citron. Och ja, det ser väldigt lyxigt ut, men det är vardagsmat, fast på ett lite nytt sätt. Receptet på det här hittar ni på köket.se. Ha en fin vecka, hej då!